jävligt många som så här, att man lyssnar på band och musik och så saknas det någonting, eller du vet. Man får inte det man letar efter, och det kan nog jävligt många hitta i Bror Daniel. Det här bandet kommer aldrig någonsin funka som andra band. Aldrig någonsin. Det är lite mer känslor än det andra bands låtar. Jag vet inte, jag tycker det är mer personligt, Bror Daniel. Men det är viktigt att förstå att Bror Daniel styrs av idéer. Eller en idé. Och inte att vi står och jammar fram saker. Utan att vi har en idé och så genomför vi den. Och det är det som är bra med Bror Daniel, tycker jag. Förklara den idén då. Ja, den består av massa saker, men exempel sådana här saker som att musiken ska vara enkel, att vi inte ska göra någonting i onödan, och att alla sådana delar i en låt måste vara helt berättigade. De måste berättiga sin egen existens, eller så får de inte vara med. Och sådana här saker. Och den här idén om att vara så expressiv som möjligt, att det liksom finns en känsla i musiken, att det finns ett tilltal där man hör att det är en person som känner någonting och vill säga någonting. Daniel, men känner ni er som bröder? Varför kommer det namnet? För du heter Daniel och du heter Daniel. Jag heter Daniel i andra namn, och vi kände väl oss som bröder, fast det var väldigt länge sedan vi kom på det här namnet. Så. Den står liksom för... Det här Bror Daniel-originalet, det var så vi lät i flera år. Det här desperat och tonåret. Mitt mål på första kunde jag bara flippa ur så mycket jag kunde. Och de personer liksom som hade måste göra då, som kanske liksom mixade oss eller sådär, de började säga såhär, men ni beter er ju helt oprofessionellt. Och då svarade jag att ja, men vi är inte professionella, vi gör inte detta för pengar eller någonting sånt. Vi vill bara ha kul och... Eller vi vill inte ens ha kul, bara flippa ut mest. Jag kommer ihåg att det var ett jävla liv i alla fall kring det, när vi spelade och sådär. Att vi satsade ju allt krut på att liksom bränna alla skepp vi hade på något sätt, och liksom... Våran dröm var ju liksom någonstans att åka land och rike runt och liksom sprida någon sorts... Ja, någon sorts sinnessjukdom eller någonting. Jag vet inte riktigt vad det var. Jag tycker att den här skivan känns lite så här, det är lite livsförakt och kärlekslängd. Manifest. Jag förstår inte vad livsförakt skulle vara. Annars stämmer det bra. Life is bad in itself. Aha, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Ja, du har
Du har fogfrina ord där. Ja, men såna här saker... Bror Daniel har aldrig varit rädda för att säga som det är, även om det låter jävligt dystert. Och det är nästan så här sökts till det. Oh yeah, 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 yeah. En Broder Daniel-låt, det hör man att det är Broder Daniel. Det finns någonting Broder Danielskt över alla grejerna. Vad kan du beskriva och definiera? Vad är det för något? Det är uppbyggt kring en del tekniker. Det är alltid slinga. Det finns alltid sånt där med slinga versus för en grej. I delar då, möjligtvis stick. Det är monotonin framförallt. Få ackord. En slinga som genomgående för hela låten. Inga snabba förändringar. Vi brukar oftast ha en vad vi kallar greger, en rak baskagge som går i många låtar. Sen så har vi en, alltså någonstans så följer den en väldigt slavisk så här, tysk en, två, tre marschrytmik nästan. Och så har vi oftast en gitarrslinga som ligger på. Jag menar, jag tror att det är ofta det som definierar Broder Daniel soundet på något sätt. Lite naivt också. Lite enkelt naivt. Ni fick bra kontrakt och har sålt mycket skivor och så här. Vad har ni för råd att ge till alla demoband ute i Sverige som vill ha kontrakt? Vem och lägger? Jag vet inte, det är bara tur och slump allting. Ja. Inte ett jävla piss annat är det. Ja, det här är nästan, låtmässigt ser nästan den bästa skivan. Men den är jävligt dåligt producerad, måste jag säga. Ja, den är jävligt cynisk emellanåt. Det här liksom... ABC and 1, 2, 3 and nothing really matters to me. Nothing matters to me. Oh, oh, oh. Varför sätter det cyniskt? Nej, men det här är ju någon som har gett upp hoppet, liksom. Och inte är så deppad över det som har gått längre än det. Jag tycker inte på de två första plattorna, liksom, vi var inte redo att släppa någonting då egentligen. Jag tycker det var bättre om vi hade dröjt flera år innan vi släppte de två plattorna. Vi visste inte riktigt vad vi ville, hade liksom ingen plan med ljudbilden, alltså konkret. Men så den planen finns där nu, men... Ja, nu är den extremt genomtänkt, eller ja. Den, mycket bra linje. Och
oftast uppfattar det som om, i och med att vi har synts så mycket i media och så här, att vi är ute efter det, ett stort kommersiellt genombrott som Eagle Eye Cherry ungefär. Och när vi inte får det så är det ett misslyckande. Men vi är inte intresserade av att hamna i den situationen. Vi är inte intresserade av ett sådant genombrott på det sättet. Utan vi vill, som jag sa förut, påverka en liten grupp människor väldigt mycket. Återigen så. Vad sa de andra på såna här frågor? Alltså någonstans så ville vi göra den här plattan som en lite som Ljudiljaren var som Psycho Candy med Jesus and Mary Chain. Och vi ville sången långt bak så där. Ja, eller mycket så här diskanta toner. Det är så här mycket, det ska liksom kännas liksom allting på något sätt. Det ska vara att musiken skulle verkligen pusha texten framåt på. Ja, det var på något sätt en, vi började få massa såna här grandiosa idéer om hur det skulle liksom låta, så här ska det låta. Sen så kunde vi liksom inte på något sätt plocka in andra influenser i det, utan vi var tvungna att göra det på vårt sätt, och då låter det ju så här. Den här skivan är liksom speciell. Den här första och andra skivan och den som vi gör nu, de skulle man kunna se en utveckling för dem, men den här är lite speciell. För mycket vad den handlar om, så att den handlar så mycket om kärlek och såna här saker. Att den är ju väldigt, väldigt mörk. Ja, det känns bara som förnamnet, kan jag. Ja. Den liksom dödsången nästan känns som dödslängtan, sådär. Hur mådde du egentligen? Ja, ja. Jag var nog ganska illa ute, tror jag. Ja, men jag... Nej, jag mådde ingen vidare. Var du orolig för dig själv så då? Ja, det är ju det som I'll Be Gone handlar om. Låtarna var otroligt roliga att spela och repa. Den var så självklart, den plattan var så lätt att göra. Man gör så där, tänkte jag på. De tre så här, så ser man det. Det är tre olika uppsättningar, Broder Daniel. Hur har det påverkat bandet och soundet? Och... Ja, men det har inte påverkat så mycket, för att det liksom, vi har ju en kärna som alltid finns kvar där. Ja, du ser vilka det är. Det är tre personer där. Så att de andra är egentligen bara... Det är du, Henrik och Lars, menar du då, som är... Ja, det är ju så, absolut. De andra är instrument. Ja, Theo är ju självklart. Theo då är ju jätteviktig. Förlåt. Okej, kör. Henrik Berggren då, vad har han betytt för dig? Jag vet inte, han har varit en väldigt bra guideline typ. Eller jag vet inte, jag har alltid kunnat lita på hans omdöme väldigt bra. Det är väldigt skönt faktiskt. Han är bra, han hänger inte med sig himla mycket kanske i så här ny musik och så här, men han har alltid haft bra smak och så. Textmässigt så tycker jag ju att vi alla har kunnat skriva under på hans texter och känt igen oss i den. Och kunnat stått bakom den och står fortfarande bakom den. Så att någonstans så sjunger han ju om oss. Han sjunger inte om sig, utan han sjunger om oss. 1, 2, 3.
Den är väldigt lik lidsången. Vissa toner är identiska. Ja. Ja, men vi leker lite mer då. Mm. Du, här är texten. Fast ska jag ändra de orden som ska ändras, eller? Mm. Är han liksom en ledare för Broder Daniel, skulle du säga? Ja, ja, herregud. Det är klart han är. Det är hans texter framförallt. Och sättet att sjunga låtarna. Jag menar, det är allt i hans egentligen. För samtidigt som han har allt den här karisman och sådär, så känns han ju också som en ganska svågreppad och lite labil ledare sådär. Han är ingen bra ledare. Han är typ den sämsta ledare som finns. Jag har faktiskt aldrig varit med och liknande. Katastrofal. Han är skitdålig ledare. Ja, det, för att det kanske kan vara svårt att lita på mig ibland och man kanske inte vet vad man har med och så. Det måste säkert vara lite problematiskt för de andra ibland. Du spelade i Sverige typ 70 spelningar på just bara den sista plattan. Det tog liksom knäcken på oss totalt någonstans. Att det blev som en, det där att fly vardagen blev, det blev liksom en vardagssysselsättning att befinna sig i ovardagen på något sätt. Det blev en alldaglighet. Så att jag kommer ihåg att vi ställde in de sista spelningarna på den turnén och sen så typ ringde inte varandra på något år eller något. Det var liksom helt tyst. Det fanns liksom inget mer att säga eller göra. Det har ju ingenting med Broder Daniel att göra det här, så att de bryr sig liksom inte om det. De vet ju, de har inte hört en enda låt. De hade inte hört den här innan det kom på singel liksom. Vi är ju alla gamla kompisar. Såklart att vi har någon slags gemensam grund på något sätt. Men alla de grejerna är ju helt självständiga gentemot varandra. Och det finns liksom ingen tillstymmelse till någon slags konkurrens liksom, eller något sånt här. Yeah! Jag har snackat så mycket om det ska komma någon ny skiva eller inte. Vad tror du? Ja, vi hoppas att det kommer. Jag hoppas att det kommer. Efter sommaren sa de väl förra året. Jag tror det kommer göra det, men jag tror inte den kommer bli samma sak som förut. Det är väl de inbitna fansen kanske förmodligen kommer älska den också, men inte den stora massan. Men bara de inte på ändra och giddrar och så blir det massa så här dåligt, så ska det låta som någonting annat, så blir det bara skit liksom. Då kan de lika byta namn och så kan de hitta på något nytt. Alla deras silverprojekt går ju bättre än vad Broder Daniel gör. Varför är det så? Jag tänker på The Plan och Håkan Hellström liksom. Tror du det kommer en ny skiva? Jag vet inte, det har varit så mycket snack om saken och det verkar inte hända så mycket, men jag tror väl att den kommer komma, men inte i första dagen kanske. För jag menar, alltid så är alla rubriker, Broder Daniel släpper nytt och sen så händer ju ingenting. Det är lite tråkigt. Jag tycker att det räcker nu. Jag hoppas på det i alla fall, att det kommer en ny, för att det vore jättekul. Så vi får lite ny Broder Daniel musik och inte lyssna på alla gamla låtar om och igen. Vi väntar på dem. Det har gått för lång tid helt enkelt. Jag fattar, vad håller de på med? Vi har ju hållit på liksom att träffas och spela nästan hela tiden. Sen vill jag ner turnén på Forever då. Men det som inte funnits är väl liksom att det är väl låtar helt enkelt. Under den här perioden så har ju Shoreline, de tre, fyra första åren, då var det bara Shoreline vi hade färdig. Liksom, sen var det en massa små lösryckta idéer i Henriks huvud. Men... Och samtidigt så skrevs det i tidningen att Broder Daniel ska gå in i studion. Hur kändes det då?
Inte på något speciellt sätt. Jag har aldrig känt någon stress under de här 5 åren. Ingen press heller? Nej, inte ett skit. Nej, men herregud, om vi hade fallit för den pressen så hade vi gjort en skiva för 2 år sedan. Det gjorde vi inte. Men hur har du bearbetat den då? Både inifrån och utifrån med det? Jag, pressen utifrån skiter jag oftast. Jag har lätt att skita i det och inte bry mig om det. Den inre pressen finns det ett problem med. Och det är det att när man har vältat så länge så har man en väldigt inre press att få allting perfekt så som man har tänkt sig det. Kör från början då. Kör från början. At night, broken bottles glimmer in the city lights. In the Soon I'll grow older, but God knows I haven't lived yet. Mm. Känns det så? Ja, om jag inte hade känt så hade jag aldrig skrivit det. Ja, men känns det inte som att du har levat liksom? Där, liksom att... Nej, jag menar inte så som det livet ska vara egentligen. Eller som man tänker sig att det borde vara. Det känns ändå som att ni, broder Daniel, har valt att leva era liv som ni också har gjort ganska mycket. Ja, det är, jag menar, vad jag än har gjort, eller vad vi än har gjort, så är det ju vårt fel. Ingen annan. Hur skiljer sig mediebilden av broder Daniel från den riktiga bilden, tycker du? Nej, men det är journalister, det vill skapa hela en mytbild av oss och vill ha att vi är så galna och att knarkar och såna saker, du vet. Det är så överdrivet allting, det är helt... Det finns ingenting som stämmer i det de skriver. Finns det ingenting som stämmer med det? Nej, jag tycker inte det. Det är många saker som såklart är sanna som har skrivits. Men det är desto fler saker som inte är sanna. Och det är väldigt svårt att röna ut vad myten är för någonting. Vad innehåller myten? Vad är det bara det dåliga vi har gjort? Liksom? Eller är det, alltså någonstans är det som en stor tjock deg som det är helt svårt att urskilja vad man kan ta på sig och ta till sig än inte, så att säga. Vi gjorde vad som föll oss in nästan hela tiden. Och... Ja, men då blir det ju... Om man gör vad man vill så är det ju, då är det kul att dricka till exempel och kul att slå sönder något om man är arg och så vidare. Vi vill ju inte ha kaos omkring oss. Vi försöker... Alla tycker det är jättejobbigt med det. Och alla vill komma bort från det. Men på något sätt så har vi dålig inverkan på varandra på något sätt. Så att det, och bara gammal vana, så blir det lätt att vi skapar det där. Cruel town, it's a cruel town. Cold people, cruel town. Cruel town, it's a cruel town. If you fall, you stay. We'll be right back.
Att spela i Broder Daniel är en dröm. Och en myt som aldrig tar slut. Och det är så. Det är ju inte så att vi tvekar på vilka vi själva är. Och vi krigar alldeles för mycket med omvärlden för att vi ska få storhetsvansinne eller någonting sånt här. Det finns ju ett uttryck som heter leva på myten av sig själv. Liksom. Ja, det gör det onekligen. Det är, inget, är det något, en beskrivning som man skulle kunna sätta på er någon gång? Jag menar, det där blir ett problem om man förlorar sin inre röst. Jag har en inre röst som jag alltid följer allting. Och den har skapat mycket av Broder Daniel, jag bara följer den.